Jag tycker det bästa med 4C är att man får chansen att gå ett fjärde år på teknisk linje. Där det finns möjlighet för de tekniskt intresserade att utöka sina kunskaper mer. Mitt namn är William. Jag går fjärde året tekniskt här på 4C-skolan. Det som jag tror är unikt med 4C är den tekniska utrustningen. Det finns gott om resurser. Jag skulle säga att det bästa med 4C är den sköna stämningen och gemenskapen mellan elever och lärare. Jag heter Negar och går i natur på 4C. Det som är bra med 4C är att jag får hålla på med det jag älskar. Och teknik har ju alltid varit min favoritgrej som jag vill hålla på med. Jag heter Mustafa Aldahir och jag går på teknikprogrammet IETIA, information och medieteknik. För mig var det inget alternativ än att välja 4C-skolan som hade ett bra teknikprogram. Min dröm är att bli advokat. Och här får jag chansen att läsa juridik och kriminologi, vilket jag brinner för. Jag heter Isabel Rellskog och går i SA19A på 4C. Jag trivs jättebra här på 4C för det är en skön stämning och väldigt avslappnat. 4C-skolan är känd som Uppsalas främsta teknikgymnasium. Här får du teoretiska och praktiska kunskaper i moderna och välutrustade laborationssalar och verkstäder. Dessutom får du vässa dina kunskaper i innovation och entreprenörskap, inte minst inom tävlingar som Blixtlåset, Deka Challenge, Ung Företagsamhet och We Change. 4C-skolan är ett teknikcollege och vi har ett nära samarbete med en rad olika teknikföretag. På teknikprogrammet öppnar vi nästa år en ny profil inom bioteknik och life science. Väljer du den kommer du vara väldigt attraktiv för Uppsalas näringsliv inom bioteknik. Vi erbjuder också en uppskattad gymnasieingenjörsutbildning inom produktionsteknik utgång automation där du får kontakter i näringslivet som du har stor nytta av i framtiden. Förutom de tekniska utbildningarna har vi också två uppskattade profiler inom juridik och hållbarhet och samhällsprogrammet samt ett ekonomiprogram där entreprenörskap och UF genomsyrar utbildningen. Välkommen till 4C-skolan!